Välkomna till Pengaflöde-podcasten med Nana och Emily. De håller på med fastighetsinvesteringar i Storbritannien. Och i den här podden kommer de diskutera aktuella ämnen som påverkar marknaden och dela med sig av sina tips och erfarenheter. De kommer även intervjua personer i branschen som de finner inspirerande. Ny vecka och nytt avsnitt med mig. Som det ser ut så kommer ensan komma nästa år. Men i alla fall, jag gjorde en sån här omröstning om målsättning. Eftersom att vi blev intervjuade av det mastermindet vi går i. Och vi fick väldigt bra positiv feedback. Så då tänkte jag, okej, kanske det är fler som kanske vill veta hur vi gör. Så jag gjorde en omröstning för ni som inte följer oss på Instagram. Varför gör ni inte det? Eller på Facebook? I alla fall. Och majoriteten av människorna ville se det. Så här är vi. Innan vi börjar så tänkte jag göra en liten uppdatering på vad som har skett i Storbritannien. De har ju kommit ut med en ny höstbudget. Så jag kommer bara ta upp de grejerna som är viktigt eller typ som berör oss investerare från Sverige. Så den första är ju den mest viktigaste enligt mig. Det är att de har minskat utdelningen. Så innan, eller fortfarande fram till 6 april 2023, så kan du ta ut 2000 pund skattefritt. Men nu kommer de sänka det från och med 6 april till 1000 pund. Och sen året därefter kommer de sänka det till 500. Så de vill få in lite pengar. En annan grej är att alla som har social housing, inklusive vi, har de gjort en sån här rent cap, eller vad man ska säga, ett tak, hyreshöjningstak på 7%, alltså årligen då, som man får höja. Så där har de satt ett tak på 7%. Sedan, det beror på vad du har för, för klientell eller hyresgäster, så har de höjt minimumlönen med 9,7%. Så den nya minimumlönen är 10,42 pund i timmen då, givetvis. Så det är, höstbudgeten som jag anser berör oss, som är viktigt. Så nu kan vi gå in på målsättning, varför jag har gjort det här avsnittet. Så jag kan börja med hur jag och Emily gör. Så varje år, slut av året, försöker vi först och främst hitta någonstans där vi kan göra en getaway från barnen. Innan var det väldigt lätt, men vi brukar antingen gå på spa eller kanske på ett dak, gå till takbar och ja. Och så hjälper mormor eller morfar oss eller någon annan tar barnen i ett par timmar. Och där diskuterar vi vad som är bra, alltså vad som har gått bra, vad som har gått dåligt. Och i början, när vi började vår fastighetskarriär, så gjorde vi det bara en gång om året. Men vi har från förra året börjat med, först var det ett kvartal, eller jag tror det var 6 månader, och sen kvartal har vi börjat detta året. Så att det är lite mer intensivt. Men då går vi igenom vad som var bra, vad som var dåligt. Vi gör en utvärdering. Vad vi kan förbättra. Förbättringar. Vi går igenom om vi ska ändra våra mål. Och så vidare. Det vi ändrade detta året var att vi märkte att förra året, eller de gångna åren, var att
Det är väldigt svårt att skilja business och privat och allt sånt här. Eftersom att vi gör ju det här ihop. Så då får du ju slå ihop allt. Det blir lättast så. Och om man vet varandras mål, alltså personliga plus företaget, så är det lättare att förstå varandra och hjälpa varandra. Och ja, på det här viset. Så vi satt upp både personliga och företagsmål. Sen så har vi brytit ner dem till månads. Så då vet vi, okej, vi säger vi gör ett år. Eller vi gör ett år, så delar vi det först på fyra, så det är ju kvartal på företagsmålen. Och sen våra personliga gör vi likadant, plus att vi gör det månadsvis. Och jag lägger också oftast företagsmålen ibland månadsvis, bara för att det blir lättare för en att se, okej, så här mycket bör vi göra denna månaden för att hålla i takt med det vi ska uppnå. Sen därefter så vi har det väldigt visuellt. Så förutom att ha en vision board där vi alltså typ ser vad vi vill göra eller vad vi jobbar mot. På vår vision board, ska jag uppdatera den igen, men har vi till exempel, jag vill ju att vi ska bygga skolor i Ghana, i de utsatta områdena. Vi vill resa, det gör vi ju, men vill visa barnen världen, flytta till Spanien. Ja, och ha ett större portfölj och gifta oss. Så det har vi uppsatt visuellt. Sen har vi sån här, vad heter det nu? Sån här whiteboard, papperaktiga som man kan sätta fast på väggen. Så det är magnetiskt. Så där skriver vi upp kvartal. Mina kvartal, mål. Emilys, företaget, månads. Och års. Så det var typ så. De är överallt. Om man kommer och hälsar på oss så kan man säga att vi har lagt det lite så över. Det ser lite så kanske konstigt ut. Men alltså inredningsmässigt. Men strunt samma. Det gör jobbet. Om vi ska säga så. Så då är det lättare. Alltså att hålla koll på. Vad man jobbar mot. Alltså. Det blir väldigt lätt för mig när jag sätter mig på kontoret här som jag sitter nu och spelar in podden och säger okej, vad är det jag ska jobba på idag? Är det okej? Jag ska till exempel, jag kan ta upp ett mål som vi satt. Ja, det var att vi skulle ha raisa 1 miljon investeringskapital. Då vet jag, okej, det här året är 1 miljon. Vad är det vi ska göra? Okej, vad kan jag göra för att uppnå där? Vad är det jag ska fokusera på? Till exempel, då vet jag att okej, jag måste gå ut och nätverka. Jag måste visa vad vi gör. Syns det inte? Finns det inte? Alla de här grejerna. Okej, jag måste ha samtal. Jag måste komma och alltså få samtal med människor helt enkelt. Och sen så kan jag ju bryta ner det A till 250, whatever. Men jag vet vad jag måste göra för att uppnå det. Och om jag inte gör det så, och är i de rummen eller träffar de människorna, så kommer det aldrig ske. Så det är till exempel ett mål som jag kan säga. Vi satte upp att vi skulle ha mastermind. Då kollade vi, okej, hur kan vi göra bäst sätt att göra en mastermind på? Vi kollade om olika. Skulle vi ha Basecamp? Skulle vi ha Discord? Skulle vi ha det i en Facebookgrupp? Då gjorde vi den här undersökningen och sen så gjorde vi det.
Eller till exempel mitt personliga mål som jag hade själv i år var att jag skulle skriva en e-bok. Jag har aldrig skrivit en bok förut. Jag har alltid haft svårt att skriva långt, om man säger så. Men hur gjorde jag då? Då bröt jag ju ner det månadsvis. Och jag måste skriva så här många sidor. Och jag bröt ner det till en veckovis. För jag visste att det kommer att bli svårt för mig att skriva, vet du nu, typ vi säger 10 sidor eller 5 sidor på en månad eller en vecka, typ som press, medan jag vet om jag kanske har att jag ska skriva en sida i veckan, blir mycket lättare för mig. Alltså typ det är lättare mentalt också när man bryter ner det till mindre summor än när det är så, okej, jag måste raisa 1 miljon. Nu raisar vi ju 2,8, så typ det var ju tydligen för lite. Men det spelar ingen roll. Så det jag kom fram till är att när man bryter ner det så, då känns inte, vet du nu, målen så, vet du nu, lång, alltså typ det känns inte så long distance eller vad man ska säga, du vet. Det är uppnåtsbart. Så, och du vet, jag är en big fan och believer av det här ordspråket som Jay-Z säger. Women lie, men lie, numbers don't. Och det är sanning, alltså. Du vet, siffror ljuger aldrig för en. Det är svart på vitt. Så summering är så här. Det är bra för att du håller dig fokuserad hela tiden. Du vet vad du ska fokusera dig på under hela årets gång, lopp, månad, vecka. Du vet, så när någon kommer med någonting, ja men typ jag vill göra det här eller du borde kika in på det här. Då vet du redan att det här året är vad jag fokuserar på. Sedan så förändras, alltså saker sker under året. Och därmed är det viktigt att man tar bort det som inte passar och utvärderar. Medan istället för att du väntar ett helt år och utvärderar och sen ändrar du. Då har du ändå slösat bort ett helt år med saker som du inte tycker om. Och gjort som du vet med dig, inte det du egentligen håller på med. Sen är det också väldigt kul att se hur långt man har kommit. Vi säger om du har ett långt mål som vi har flera år, vet du nu, i framtiden, alltså vad vi uppnår. Så kan du se alltså framstegen du gjort och kolla vad som var viktigt för dig då. Alltså det är ett saker som vi tyckte var viktigt för typ 3 år sedan när vi började 2019. Tycker inte vi är lika viktigt längre. Eller ja, vissa saker inte ens viktigt alls. Men det stora hela så har vi samma värderingar och mål som vi hade då. Så det är målsättning hur vi gör. Jag hoppas att ni har fått med något, några bra tips förhoppningsvis. Men innan ni går och har en god jul. Så ni som vill vara med i masterminden, vi har fåtal platser kvar. Och när vi uppnår den summan, eller antalet, så är det stängt. Så får man helt enkelt komma in när någon hoppar av. Vi ska ha ett event nu på fredag i Stockholm. Så jag hoppas att jag träffar er alla där. 19.00. Clarion Hotel Sign. Så kom dit med ett glatt leende. Och ja, så kommer ni träffa mig där. Sen så har vi skaffat på oss ett par nya mentorselever. Så nu är det paus där. Man får helt enkelt vänta till nästa öppning. Så som jag nämnde innan, eller har nämnt
är att vi vill inte ta på oss för många. Så vi tar på oss två bolag åt gången. Så att man inte blir tankspridd. Så det är vad vi gör. Sen har vi ju nyhetsbrevet som är ute nu. Jag hoppas att ni tycker om det. Och sista avsnittet för i år kommer antagligen bli med Craig. Han kommer gå igenom HMO, alltså med HMO med studenter. För det har vi inte haft förut i podden. Och sen marknaden är väldigt bra med makro. Och ni vet att jag gillar ju makro, så det kommer komma en massa frågor angående om det. Vi försöker, när ni lyssnar på det här, så försöker vi sätta ett datum. Förhoppningsvis spelas det in veckan efter det här avsnittet. Om inte, så tror jag nu jag kommer, det här blir nog det sista avsnittet då helt enkelt. Och vi kör igång nästa år. Och då är Emsan med. Det har hon lovat mig. Så alla ni som är Team Emily, jag är Team Emily. Hood kommer då. Och så kör vi på. Och jag tänkte att första avsnittet kommer att handla om våra mål för 2023. Påpass tills du avslutade med målsättning så att ni kan sätta er ner och göra era mål inför nästa år. Och utvärdera detta året. Och sen påbörjar vi med ett nytt avsnitt där det handlar om mål och vad vi uppnådde 2022, som vi alltid brukar göra i podden. Och ni som vill vara med mest, men som jag nämnde tidigare, skicka ett mail till mm@miracleproperties.ltd.com. Jag kommer sätta det i show notesen också. Och vi ska faktiskt gå igenom nu på torsdag målsättning för 2023. Så hade du varit med där, så hade du också kunnat gå med på det. Men du kan kanske vara med om du är snabb. Du har 2 dagar på dig. Nej, men i alla fall. Gott nytt år. God jul. God jul, gott nytt år. Vi ses nästa år. Och ni som kommer till eventet i Stockholm på fredag, vi ses då. Kom ett glatt leende. Sköt om er. Ta hand om er. Och glöm inte att följa oss på alla våra sociala medier kanaler. Så Facebook, Instagram, LinkedIn, nyhetsbrevet, allt, whatever. Och dela, likea våran podd, för det hjälper oss klättra på listorna och människor. Hitta oss, och om ni tycker den här podden är bra, glöm inte betygsätta den. Utöver det, don't be stressed, invest.